بسم الله الرحمن الرحيم طه طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى Vi har inte uppenbarat Koranen för dig för att vålla dig oro och bekymmer. Illa tadhkiratan liman yakhsha. Nej, den är bara en påminnelse till dem som fruktar Gud. Tanzilan mimman khalaqal arda was samawati al-ula. Sänd av honom som har skapat jorden och de högsta himlarna. Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa. Den nåderike som tronar över skapelsen i sin allmakts härlighet. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa ma baynahuma wa ma tahta ath-thara. Honom tillhör allt det som himlarna rymmer och det som jorden bär, och allt som finns däremellan och allt som marken gömmer. Vare sig du säger högt vad du tänker eller inte, vet han det, eftersom han känner människans hemligheter och det som är än djupare dolt. Allahu la ilaha illa huwa lahul asma'ul husna. Gud, ingen gudom finns utom han. Hans är fullkomlighetens sköna namn. Wa hal ataka hadith Musa. Har du, Muhammed, hört berättelsen om Moses? إِذْ رَآ نَارًا فَقَالَ لِأَهْلِهِمْ كُثُوا فَقَالَ لِأَهْلِهِمْ كُثُوا إِنِّي آنَسْتُ نَارًا لَعَلِّي آتِيكُمْ منها بقبس أو أجد على النار هدى. Han hade sett en eld på avstånd och sade till de sina: stanna här, jag har upptäckt en eld. Kanske kan jag hämta en fackla åt er därifrån, eller råka någon vid elden som visar oss vägen. Falamma ataha nudiya ya Musa. Men när han närmade sig kallade en röst på honom: Moses. Inni ana rabbuka fakhla' na'layk. Innaka bil wadi al muqaddas tuwa. Jag är din herre. Tag av dina sandaler. Du står nämligen i den heliga dalen Tuwa. Wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha. Jag har utvalt dig till profet. Lyssna nu noga till det som ska uppenbaras för dig. Innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri. Jag är Gud, ingen gudom finns utom jag. Dyrka mig därför och förrätta bönen för att minnas mig. Inna as-sa'ata atiyatun akadu ukhfiha litujza kullu nafsin bima tas'a. Den yttersta stunden skall komma, även om jag håller dess ankomst hemlig,
för att var och en skall lönas för det som han har strävat mot. فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى. Låt därför ingen som förnekar den och som bara följer sitt eget sinne rubba dig i din tro på den, annars störtar du dig i fördärvet. وَمَا تِلْكَ بِيَمِينِكَ يَا مُوسَى. Moses, vad är det du har i din högra hand? قَالَ هِيَ عَصَايَ أَتَوَكَّأُ عَلَيْهَا وَأَهُشُّ بِهَا عَلَى غَنَمِي وَلِيَ فِيهَا مَآرِبُ أُخْرَى. Han svarade, det är min stav som jag stöder mig på och som jag använder för att skala av löv från träden för mina får. Jag har också annan nytta av den. قال ألقها يا موسى. Gud sade, kasta den ifrån dig, Moses. فألقاها فإذا هي حية تسعى. Moses kastade den och se, då blev den till en orm som kvickt ville slingra sig undan. قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى. Gud sade, grip nu tag i den och var inte rädd. Vi skall låta den återgå till sitt förra tillstånd. واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى. Tryck din hand under kläderna mot kroppens sida. Då du drar fram den skall den vara skinande vit utan en fläck. Ett andra tecken efter tecknet med staven. لنريك من آياتنا الكبرى. Vi har nämligen velat låta dig se några av våra stora tecken. اذهب إلى فرعون إنه طغى. Bege dig nu till farao som har gått för långt i sitt övermod. قال رب اشرح لي صدري. Moses sade, Herre, öppna mitt bröst för ditt ljus. Och gör min uppgift lätt. Och lös min tungas band. Så att de förstår mina ord. Och ge mig som medhjälpare en av de mina. Harun, akhi. Aaron, min broder. Ushdud bihi azri. Låt honom bli ett stöd för mig. وَأَشْرِكْهُ فِي أَمْرِي. Och låt honom dela min uppgift. كَيْ نُسَبِّحَكَ كَثِيرًا. Så att vi oförtröttligt får prisa din härlighet. وَنَذْكُرَكَ كَثِيرًا. Och ständigt minnas dig. إِنَّكَ كُنْتَ بِنَا بَصِيرًا. Du som ser oss som vi är med våra fel och brister. قَالَ قَدْ أُوتِيتَ سُؤْلَكَ يَا مُوسَى. Gud sade, Moses, allt det som du har bett om har beviljats dig. وَلَقَدْ مَنَنَّا عَلَيْكَ مَرَّةً أُخْرَى. Vi har redan en gång visat dig vår nåd.
إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى. Då vi gav din moder denna ingivelse. أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني. Lägg honom i en kista och sätt ut den i floden. Floden skall föra kistan till stranden och en som är min fiende och hans fiende skall finna honom och ta sig an honom. Och jag omgav dig med min kärlek och du växte upp under mina ögon. إذ تمشي أختك فتقول هل أدلكم على من يكفله فرجعناك إلى أمك كي تقر عينها ولا تحزن وقتلت نفسا فنجيناك من الغم وفتناك فتونا فلبثت سنين في أهل مدين ثم جئت على قدر يا موسى. Och då gick din syster till faraos palats och sade: ska jag visa er till en kvinna som kan ta hand om honom och amma honom? Så gav vi dig tillbaka till din moder så att hennes ögon fick glädjas och hon glömde sin sorg. När du hade nått vuxen ålder dödade du en man. Vi befriade dig från ångesten över detta, men prövade dig med andra svåra prövningar. Därpå vistades du flera år hos folket i Madian. Och nu, Moses, har du enligt mitt beslut kommit till vårt möte. Jag har nämligen knutit dig till mig själv. اذهب أنت وأخوك بآياتي ولا تنيا في ذكري. Bege er nu iväg med mina budskap, du och din broder, och låt inte trötthet hindra er att anropa mig. اذهبا إلى فرعون إنه طغى. Gå till farao, han har gått för långt i sitt övermod. فَقُولَا لَهُ قَوْلًا لَيِّنًا لَعَلَّهُ يَتَذَكَّرُ أَوْ يَخْشَى. Men tala till honom i försonliga ordalag. Kanske förmås han då till eftertanke eller grips av fruktan. قال ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى. De svarade: Herre, vi är rädda att han ska hindra oss i vårt uppdrag eller gå fram mot oss med våld. قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى. Gud svarade: ni har ingenting att frukta. Jag skall vara med er. Jag hör och ser allt. فأتياه فقولا إنا رسولا ربك فأرسل معنا بني إسرائيل ولا تعذبهم قد جئناك بآية من ربك والسلام على من اتبع الهدى. Gå nu till honom och säg: vi är din herres sändebud. Låt Israels barn lämna landet med oss och straffa dem inte. Vi för med oss till dig ett tecken från din herre. Guds fred skall vara med den som följer hans vägledning.
Inna qad uhiya ilayna anna al-'adhaba 'ala man kadhaba wa tawalla. Det har uppenbarats för oss att hans straff ska drabba dem som förnekar sanningen och vänder den ryggen. Qala faman rabbukuma ya Musa. När de fått företräde och Moses hade talat sade farao: Vem, Moses, är då er herre? Qala rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Moses svarade: Han som ger åt varje ting dess väsen och form och sedan leder det på dess väg, han är vår herre. Qala fama balu al-qurun al-ula. Farao sade: Hur är det då med de släkten som levde före oss? Qala ilmuha 'inda rabbi fi kitab la yadhillu rabbi wa la yansa. Moses svarade: Kunskapen om vad som hänt dem finns hos min herre, upptecknad i ett beslut. Min herre begår aldrig ett misstag och han glömmer ingenting. Alladhi ja'ala lakum al-ardha mahdan wa salaka lakum fiha subulan وأنزل من السماء ماء فأخرجنا به أزواجا من نبات شتى. Det är han som har gjort jorden till er vagga och stakat ut på den de vägar ni har att följa för att få er utkomst, och som låter regn falla från skyn. Med detta låter vi växter spira av alla slag. Kulu war'u an'amakum inna fi dhalika la'ayatin li'ulinnaha. Av växterna och deras frukter får ni livnära er och låta er boskap beta. I detta ligger helt visst budskap till människor som styrs av sitt förnuft. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Av denna jord har vi skapat er och till den låter vi er vända tillbaka, och ur den skall vi kalla er att stiga fram ännu en gång. وَلَقَدْ أَرَيْنَاهُ آيَاتِنَا كُلَّهَا فَكَذَّبَ وَأَبَى. Fastän vi lät farao se alla våra tecken, förkastade han dem och vägrade att tro på våra budskap. قال اجئتنا لتخرجنا من ارضنا بسحرك يا موسى. Han sade: Har du, Moses, kommit hit för att driva bort oss från vårt land med dina trollkonster? فلنأتينك بسحر مثله فَجَعَلْ بَيْنَنَا وَبَيْنَكَ مَوْعِدًا لَا نُخْلِفُهُ نَحْنُ وَلَا أَنْتَ مَكَانًا سُوَى. Vi skall sannoliken visa dig lika goda trollkonster som dina. Nämn därför tid för ett möte från vilket vi inte skall utebli, och du inte heller får utebli, och en för oss alla lämplig plats. قال موعدكم يوم الزينة وأن يحشر الناس ضحى. Moses svarade: Det möte som du vill kalla till skall äga rum på er stora högtidsdag, och låt folket samlas redan på förmiddagen.
فَتَوَلَّى فِرْعَوْنُ فَجَمَعَ كَيْدَهُ ثُمَّ أَتَى. Farao drog sig tillbaka med sina rådgivare för att planera hur de skulle gå till väga, och när tiden för mötet kom infann han sig. قال لهم موسى ويلكم لا تفتروا على الله كذبا فيسحتكم بعذاب وقد خاب من افترى. Moses sade till dem: den av er som sätter ihop lögner om Gud drar olycka över sig. Ja, han skall förinta er med sitt straff. Den som sätter ihop lögner om Gud är dömd att misslyckas. فتنازعوا امرهم بينهم واسر النجوى. De överlade i avskildhet om vad som var att göra. قالوا إن هذان لساحران يريدان أن يخرجاكم من أرضكم بسحرهما ويذهبا بطريقتكم المثلى. Och sade till varandra: dessa två är helt säkert trollkarlar vars avsikt är att jaga bort oss från vårt land med sin trollkonst och att avskaffa våra föredömliga seder och bruk. فَأَجْمِعُوا كَيْدَكُمْ ثُمَّ أَتُوا صَفَّا وَقَدْ أَفْلَحَ الْيَوْمَ مَنِ اسْتَعْلَى. Låt oss alltså lägga fast vår plan och så gå fram på en linje. Och den som idag tar hem spelet har sannerligen vunnit en lysande triumf. قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى. Trollkarlarna sade: antingen kastar du Moses din stav eller också kastar vi först. قَالَ بَلْ أَلْقُوا فَإِذَا حِبَالُهُمْ وَعِصِيُّهُمْ يُخَيَّلُ إِلَيْهِ مِنْ سِحْرِهِمْ أَنَّهَا تَسْعَى. Han svarade: kasta ni, jag väntar. Och deras trolldom gjorde sådan verkan att han tyckte sig se att deras rep och stavar verkligen rörde sig. فَأَوْجَسَ فِي نَفْسِهِ خِيفَةً مُوسَى. Och Moses sinne fylldes av onda aningar. قُلْنَا لَا تَخَفْ إِنَّكَ أَنْتَ الْأَعْلَى. Vi sade: oroa dig inte, det är du som har övertaget. وَأَلْقِ مَا فِي يَمِينِكَ تَلْقَفْ مَا صَنَعُوا إِنَّمَا صَنَعُوا كَيْدُ سَاحِرٍ وَلَا يُفْلِحُ السَّاحِرُ حَيْثُ أَتَى. Kasta nu staven som du har i din högra hand. Den skall genast snappa åt sig det som de har åstadkommit. Vad de har åstadkommit är ingenting annat än trollkonst. Och trollkaren uppnår aldrig något bestående med sina konster, vad hans syfte än är. فَأُلْقِيَ السَّحَرَةُ سُجَّدًا قَالُوا آمَنَّا بِرَبِّ هَارُونَ وَمُوسَى. Och trollkarlarna som såg sig besegrade föll ned på sina ansikten och ropade: vi tror på Arons och Moses herre. قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر
فَلَأُقَطِّعَنَّ أَيْدِيَكُمْ وَأَرْجُلَكُمْ مِنْ خِلَافٍ وَلَأُصَلِّبَنَّكُمْ فِي جُذُوعِ النَّخْلِ وَلَتَعْلَمُنَّ أَيُّنَا أَشَدُّ عَذَابًا وَأَبْقَى. Farao sade, tror ni på honom innan jag har gett er tillåtelse? Han måste vara er mästare som har undervisat er i trolldom. Jag skall sannerligen hugga av er motsatt hand och fot, och jag skall korsfästa er på palmstammar utan att skona någon, för att ni skall få lära er vem av oss som utdömer de hårdaste straffen och vems straff som varar längst. قالوا لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات والذي فطرنا فاقض ما أنت قاض إنما تقضي هذه الحياة الدنيا. دم svarade, aldrig skall vi sätta troheten mot dig framför de bevis om sanningen som vi fått se, och inte heller framför troheten mot honom som har skapat oss. Besluta nu vad du har satt dig i sinnet. Det enda du kan besluta om är det som rör livet i denna värld. Inna amanna bi rabbina liyaghfira lana khatayana wa ma akrahtana alayhi min as-sihr wallahu khayrun wa abqa. Vi tror nu på vår Herre och ber honom om förlåtelse för våra synder och för den trolldom som du har tvingat oss att bedriva. Gud är den bäste, och han lever i evighet. Innahu man ya'ti rabbahu mujriman fa inna lahu jahannam la yamutu fiha wa la yahya. Den som på uppståndelsens dag kommer inför sin Herre som obotfärdig syndare skall få helvetet på sin lott. Där får han inte dö, men kan inte heller leva. Och man ya'tihi mu'minan qad 'amila as-salihati fa ulaika lahum ad-darajatul 'ula. Men de som kommer inför honom som troende, efter att ha levt ett rättskaffens liv, skall ges den högsta värdigheten. Jannatu adnin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha, wa dhalika jazau man tazakka. För dem står Edens lustgårdar beredda, vattnade av bäckar, där de skall förbli till evig tid. Det är lönen till dem som har renat sig från synd. وَلَقَدْ أَوْحَيْنَا إِلَى مُوسَىٰ أَنْ أَسْرِ بِعِبَادِي فَاضْرِبْ لَهُمْ طَرِيقًا فَاضْرِبْ لَهُمْ طَرِيقًا فِي الْبَحْرِ يَبَسًا لَا تَخَافُ دَرَكًا وَلَا تَخْشَى. En dag gav vi Moses befallningen. Bege dig av under natten med mina tjänare och röj för dem en torr väg genom havet. Oroa dig inte för att förföljarna skall hinna upp er, och var inte rädd att vattenmassorna skall dränka er. فَأَتْبَعَهُمْ فِرْعَوْنُ بِجُنُودِهِ فَغَشِيَهُمْ مِنَ الْيَمِّ مَا غَشِيَهُمْ. Farao förföljde dem med sin här och vattenmassorna överväldigade och dränkte dem. وَأَضَلَّ فِرْعَوْنُ قَوْمَهُ وَمَا هَدَى.
Istället för att visa sitt folk den rätta vägen hade farao lett dem vilse. Ja, bani Israel, qad anjaynakum min aduwikum wa wa'adnakum janib at-tur al-aymana wa nazzalna 'alaykum al-manna was-salwa. Söner av Israel, vi räddade er från er fiende och slöt förbund med er på högra sidan av berget Sinai och gav er manna och vaktlar till föda. Kulu min tayyibati ma razaqnakum wa la tatghaw fihi fayahill 'alaykum ghadabi wa man yahlil 'alayhi ghadabi faqad hawa. Och sade, ät av det goda som vi har skänkt er, men gå inte till överdrift och sätt er inte upp emot mig i trots och olydnad, så att min vrede drabbar er. Den som drabbas av min vrede är förlorad. Och inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma tada. Men jag ger förvisso till den full förlåtelse som ångrar sig, antar tron och sedan lever ett rättskaffens liv och följer vägledningen. وَمَا أَعْجَلَكَ عَنْ قَوْمِكَ يَا مُوسَى. Gud sade, Moses, vad har förmått dig att lämna ditt folk med sådan brådska? قالهم أولئك على أثري وعجلت إليك رب لترضى. Han svarade, de följer i mina spår och jag har skyndat till dig, Herre, för att vara dig till lax. قال فإنا قد فتنا قومك من بعدك وأضلهم السامري. Gud sade, i din frånvaro har vi satt ditt folk på prov och Samarien har lett dem vilse. فرجع موسى إلى قومه غضبان أسفا. قال يا قوم ألم يعدكم ربكم وعدا حسنا أفطال عليكم العهد أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم فأخلفتم موعدي. Moses återvände till sitt folk med vrede och sorg i hjärtat och sade, har inte er Herre gett er ett frikostigt löfte, mitt folk? Har ni fått vänta för länge på att löftet skulle infrias? Eller önskar ni att Guds vrede ska drabba er och svek därför ert löfte till mig? قالوا ما أخلفنا موعدك بملكنا ولكننا حملنا أوزارا من زينة القوم فقذفناها فكذلك ألقى السامري. De svarade, vi bröt inte vårt löfte till dig av egen drift, men vi tyngdes av bördan av det egyptiska folkets smycken, och så kastade vi dem ifrån oss, liksom Samarien gjorde. فَأَخْرَجَ لَهُمْ عِجْلًا جَسَدًا لَهُ خُوَارٌ فَقَالُوا هَذَا إِلَهُكُمْ وَإِلَهُ مُوسَى فَنَسِيَ. Därefter, så sade de till Moses, tillverkade han av det nedsmälta guldet något som liknade en kalv och som lät höra ett bölande ljud. Och de sade till varandra, detta är vår Gud och även Moses Gud, men det har han nu glömt.
أَفَلَا يَرَوْنَ أَلَّا يَرْجِعُ إِلَيْهِمْ قَوْلًا وَلَا يَمْلِكُ لَهُمْ ضَرًّا وَلَا نَفْعًا. Märkte de inte att den inte svarade dem och varken gjorde dem skada eller var dem till nytta? وَلَقَدْ قَالَ لَهُمْ هَارُونُ مِنْ قَبْلُ يَا قَوْمِ إِنَّمَا فُتِنْتُمْ بِهِ وَإِنَّ رَبَّكُمُ الرَّحْمَنُ فَاتَّبِعُونِي وَأَطِيعُوا أَمْرِي. Och tidigare hade Aaron sagt till dem: här har ni prövats, mitt folk, och inte bestått provet. Er Herre är den nåderike och ingen annan. Följ nu mig och lyd mina befallningar. قالوا لن نبرح عليه عاكفين حتى يرجع إلينا موسى. De svarade: vi kommer inte att sluta att dyrka den förrän Moses återvänder till oss. قال يا هارون ما منعك إذ رأيتهم ضلوا. Och när Moses återkom sade han: Aaron, när du såg dem slå in på en ond väg, vad hindrade dig? ألا تتبعني أفعصيت أمري. Från att följa mina föreskrifter. Du har ju handlat i strid med min befallning. قال يا ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل ولم ترقب قولي. Aaron svarade: son av min moder, grip mig inte i skägget och inte heller i håret. Mitt skäl att inte ingripa är att jag var orolig att du skulle förebrå mig att ha vållat splittring bland Israels barn i strid med din föreskrift. قَالَ فَمَا خَطُبُكَ يَا سَامِرِي. Moses sade: och du, samarier, vad ville du uppnå med detta? قال بصرت بما لم يبصروا به فقبضت قبضة من أثر الرسول فنبذتها وكذلك سولت لي نفسي. Han svarade: jag såg vad de inte kunde se och tog därför en handfull av det som Guds sändebud hade lämnat kvar och kastade det ifrån mig. Något i mitt inre drev mig till detta. قَالَ فَاذْهَبْ فَإِنَّ لَكَ فِي الْحَيَاةِ أَن تَقُولَ لَا مِسَاسَ وَإِنَّ لَكَ مَوْعِدًا لَن تُخْلَفَهُ وَانْظُرْ إِلَىٰ إِلَٰهِكَ الَّذِي ظَلْتَ عَلَيْهِ عَاكِفًا لَنُحَرِّقَنَّهُ ثُمَّ لَنَنْسِفَنَّهُ فِي الْيَمِّ نَسْفًا. Moses sade: bort härifrån. Ditt straff i livet skall vara att alltid säga: rör mig inte. Och du skall en dag kallas till ett möte från vilket du inte kan utebli. Se nu på din Gud som du inte vill upphöra att dyrka. Jag svär att bilden skall smältas ned i eld och att det som återstår skall kastas i havet. إِنَّمَا إِلَٰهُكُمُ اللَّهُ الَّذِي لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ وَسِعَ كُلَّ شَيْءٍ عِلْمًا. Er Gud är en Gud. Det finns ingen annan Gud än han, och han omfattar allt med sin kunskap. كذلك نقص عليك من أنباء ما قد سبق
وَقَدْ آتَيْنَاكَ مِنْ لَدُنَّا ذِكْرًا. Så berättar vi för dig något av det som hände i det förgångna, och vi har med Koranen gett dig en slutlig påminnelse från oss. من أعرض عنه فإنه يحمل يوم القيامة وزرا. De som vänder ryggen åt vår påminnelse skall ha en tung börda att bära på uppståndelsens dag. خالدين فيه وساء لهم يوم القيامة حملا. De skall bära den för evigt, men på uppståndelsens dag skall denna börda kännas outhärdligt tung. يَوْمَ يُنْفَخُ فِي الصُّورِ وَنَحْشُرُ الْمُجْرِمِينَ يَوْمَئِذٍ زُرْقًا. Den dag då det skall stötas i basunen, och vi skall samla alla de obotfärdiga syndarna med av fasa stelnad blick. يَتَخَافَتُونَ بَيْنَهُمْ إِلَّا بِثْتُمْ إِلَّا عَشْرًا. Viskande till varandra, vi levde där högst i 10 dagar. نَحْنُ أَعْلَمُ بِمَا يَقُولُونَ إِذْ يَقُولُ أَمْثَلُهُمْ طَرِيقَةً إِلَّا بِثْتُمْ إِلَّا يَوْمًا. Vi vet bäst vad de kommer att säga. Den klokaste, den med det bästa omdömet bland dem, kommer att säga: vi levde där bara en dag. Och de frågar dig vad som händer med bergen på uppståndelsens dag. Säg, min herre skall förvandla dem till fin sand som vinden blåser undan. Och han skall lämna jordens yta utslätad och öde. Utan dalar eller höjder. يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا. Den dagen skall alla utan krumbukter följa roparens kallelse. Alla röster skall tystna inför den nåderike, och ingenting skall höras utom det dämpade, knappt förnimbara ljudet av trampande fötter. Den dagen skall ingen förbön vara till nytta utom från den som fått den nåderikes tillstånd och vars ord han har godkänt. يَعْلَمُ مَا بَيْنَ أَيْدِيهِمْ وَمَا خَلْفَهُمْ وَلَا يُحِيطُونَ بِهِ عِلْمًا. Han vet allt vad människor kan veta och allt som är dolt för dem, men de kan inte nå honom med sin kunskap. وَعَنَتِ الْوُجُوهُ لِلْحَيِّ الْقَيُّومِ وَقَدْ خَابَ مَنْ حَمَلَ ظُلْمًا. Och de som trotsade honom skall ödmjukt böja rygg inför den levande guden, skapelsens evige vidmakthållare. Den som bär en börda av orättfärdighet är räddningslöst förlorad. وَمَنْ يَعْمَلْ مِنَ الصَّالِحَاتِ وَهُوَ مُؤْمِنٌ فَلَا يَخَافُ ظُلْمًا وَلَا هَضْمًا. Men den som levde ett rättskaffens liv och var troende behöver inte frukta någon orättvisa
och ingenting av hans förtjänster skall frånkännas honom. وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرا. Och så har vi uppenbarat skriften som en förkunnelse på det arabiska språket. Och vi har på många sätt förtydligat de varningar den ger för att människorna ska frukta Gud eller deras gudsmedvetande skärpas. فتعالى الله الملك الحق ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما. Upphöjd över allt är Gud, konungen, den yttersta sanningen. Undvik jäkt och brådska vad Koranen beträffar, innan den har uppenbarats för dig i sin helhet. Men be bönen, Herre, låt min kunskap växa. وَلَقَدْ عَهِدْنَا إِلَىٰ آدَمَ مِنْ قَبْلُ فَنَسِيَ وَلَمْ نَجِدْ لَهُ عَزْمًا. En gång i tiden förmanade och varnade vi Adam, men han glömde snart våra ord, och vi fann hos honom ingen fasthet i föresatsen. وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ أَبَى. När vi befallde änglarna att falla ned på sina ansikten inför Adam, lydde de alla utom Iblis. Han vägrade. فَقُلْنَا يَا آدَمُ إِنَّ هَذَا عَدُوٌّ لَكَ وَلِزَوْجِكَ فَلَا يُخْرِجَنَّكُمَا مِنَ الْجَنَّةِ فَتَشْقَى. Vi sade då, Adam, den är din och din hustrus fiende. Var på din vakt så att han inte blir orsak till er förvisning från lustgården och orsakar er elände. Inna laka alla taju'a fiha wa la ta'ra. Här skall du aldrig uppleva hunger och aldrig känna dig naken. Wa annaka la tadhma'u fiha wa la tadha. Och här skall du aldrig plågas av törst eller av solens hetta. فوسوس إليه الشيطان قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى. Men djävulen viskade till honom och sade, Adam, skall jag leda dig till det eviga livets träd och till ett rike som aldrig skall gå under? فَأَكَلَا مِنْهَا فَبَدَتْ لَهُمَا سَوْآتُهُمَا وَطَفِقَا يَخْصِفَانِ عَلَيْهِمَا مِنْ وَرَقِ الْجَنَّةِ وَعَصَى آدَمُ رَبَّهُ فَغَوَى. Och de åt båda av dess frukt och blev på detta sätt medvetna om sin nakenhet. Och de försökte skyla sig med hopfästade blad från lustgården. Adam bröt alltså mot sin herres befallning och slog in på en förbjuden väg. ثُمَّ اجْتَبَاهُ رَبُّهُ فَتَابَ عَلَيْهِ وَهَدَى. Efter en tid utsåg hans herre honom att åter få erfara hans nåd och tog emot hans ånger och gav honom vägledning. قَالَ اهْبِطَا مِنْهَا جَمِيعًا بَعْضُكُمْ لِبَعْضٍ عَدُوٌّ فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُمْ مِنِّي هُدًى فَمَنِ اتَّبَعَ هُدَايَ فَلَا يَضِلُّ وَلَا يَشْقَى.
Men i lustgården sade han, ned härifrån, båda. Ni skall alla, ni och era efterkommande, ha er boning på jorden och vara varandras fiender. Men om ni nås av min vägledning, och ni kommer att nås av den, skall den som följer min vägledning inte gå vilse, och han skall besparas lidande i det kommande livet. وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى. Men den som vänder ryggen åt mig och mina budskap skall få ett eländigt liv, och på uppståndelsens dag skall vi låta honom stiga fram blind. قال ربي لما حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. Och han skall säga, Herre, varför har du låtit mig stiga fram blind i denna församling? På jorden var jag seende. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. Gud skall svara, liksom du när du fick lyssna till våra budskap på jorden skyndade dig att glömma dem, är du nu blind och överlämnad åt glömskan. وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه ولعذاب الآخرة أشد وأبقى. Detta är den lön som vi ger den som förslösar sin själ och inte tror på sin herres budskap. Straffet i det kommande livet skall med visshet bli hårdare och vara längre. أَفَلَمْ يَهْدِ لَهُمْ كَمْ أَهْلَكْنَا قَبْلَهُمْ مِنَ الْقُرُونِ يَمْشُونَ فِي مَسَاكِنِهِمْ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِأُولِنُّهَا. Har då de som förnekar sanningen inte klart för sig hur många släkten före dem vi har låtit gå under? Människor vars boplatser de nu själva trampar. I detta ligger helt visst budskap till människor som styrs av sitt förnuft. وَلَوْلَا كَلِمَةٌ سَبَقَتْ مِنْ رَبِّكَ لَكَانَ لِزَامًا وَأَجَلٌ مُسَمَّى. Och om din herre inte hade beslutat annorlunda och utsatt en frist för ånger, skulle det oundvikliga straffet redan ha drabbat dessa förnekare. Fasbir ala ma yaquluna wa sabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i ash-shamsi wa qabla ghurubiha wa min ana'i al-layli fasabbih wa atrafan nahari la'allaka tarda. Ha därför tålamod med deras lögner och lova och prisa din Herre före solens uppgång och före dess nedgång och under en del av natten och prisa honom vid dagens början och dess slut så att din glädje blir fullständig. وَلَا تَمُدَّنَّ عَيْنَيْكَ إِلَى مَا مَتَّعْنَا بِهِ أَزْوَاجًا مِّنْهُمْ زَهْرَةَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا لِنَفْتِنَهُمْ فِيهِ وَرِزْقُ رَبِّكَ خَيْرٌ وَأَبْقَى. Och kasta inga avundsamma blickar på de stunder av jordisk lycka som vi skänker några människor för att på så sätt pröva dem. Den lön Gud ger er i evigheten är det bästa och det som består. وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا لَا نَسْأَلُكَ رِزْقًا نَحْنُ نَرْزُقُكَ. والعاقبة للتقوى.
Uppmana ditt folk att förrätta bönen och förrätta den du, Mohammed, utan att förtröttas. Vi begär inga gåvor av dig. Det är vi som sörjer för dina behov. Den slutliga segern tillhör dem som fruktar Gud. وقالوا لولا يأتينا بآية من ربه أولم تأتهم بينة ما في الصحف الأولى. De som sätter gudar vid Guds sida säger, om han ändå kunde visa oss ett tecken från sin Herre, har alltså det klara vittnesbörd om sanningen i denna skrift som de äldre skrifterna avger, inte kommit till deras kännedom. وَلَوْ أَنَّا أَهْلَكْنَاهُمْ بِعَذَابٍ مِّنْ قَبْلِهِ لَقَالُوا رَبَّنَا لَوْلَا أَرْسَلْتَ إِلَيْنَا رَسُولًا فَنَتَّبِعَ آيَاتِكَ مِنْ قَبْلِ أَنْ نَذِلَّ وَنَخْزَى. Om vi hade låtit vårt straff förinta dem innan denna skrift uppenbarades, skulle de med rätta ha kunnat säga, Herre, om du hade låtit ett sändebud komma till oss, skulle vi ha lytt dina bud hellre än vi hade dragit på oss förödmjukelser och straff. قُلْ كُلٌّ مُتَرَبِّصٌ فَتَرَبَّصُوا فَسَتَعْلَمُونَ مَنْ أَصْحَابُ الصِّرَاطِ السَّوِيِّ وَمَنْ اِهْتَدَى. Säg, alla vill vänta och se vem framtiden kommer att ge rätt. Vänta då. Snart ska ni få veta vem av oss som följde den raka vägen och vem som hade funnit sann vägledning.